Den här felskrivningen som Sundsvalls tidning gjorde sig skyldig till, tror vi på en gud efter tre, är egentligen en mycket bra felskrivning för en långfredagspredikan. Det ska jag ha som tema nästa långfredagspredikan. För Jesus stod klockan tre, som ni vet. Och i en mening, mycket tillspetsad mening, kan man då säga att Gud dog. Och kan man då tro på Gud efter klockan tre? I en mycket tillspetsad mening. Och då har vi redan antytt det mysterium som treenigheten är. För Jesus är Gud, den andra personen i gudomen, och han dog verkligen. Och samtidigt så är Gud evig. Det säger någonting om det mysterium som vi ska tala om ikväll. Men innan vi går in i det, låt oss be än en gång. Vi prisar dig, himmelske far, att vi ikväll ska få lära känna dig ännu mera. Du är det stora mysteriet. Du är den sanna verkligheten. Du är sanningen. Du är livet självt. Låt oss genom den heliga ande få en ny lust att lära känna dig mera. Ta ifrån oss den här känslan av att vi kan allting redan. Herre, du vet att det hindrar oss att göra framsteg i tron, kanske mer än någonting annat. Låt oss få en ny viljeinriktning och en ny dragning att lära känna dig ikväll. Amen. Jag tror att det här ämnet är speciellt viktigt faktiskt för nykristna. Därför att om man nyss har blivit kristen och eventuellt har haft en rätt ateistisk bakgrund, då har man levt ett liv i en värld där Gud inte finns, enligt den tro man förut hade. Och det innebär att man aldrig har sett sitt liv och sina upplevelser och satt dem i förhållande till Gud, utan man har sett på hela tillvaron som ett spel av tillfälligheter. Och man har uppfattat sig som ett stoftgrand i världsrymden, eller som en kugge i ett maskineri, eller som en naken apa, eller vad det kan vara. Och så blir man kristen och man kanske gör en väldigt radikal upplevelse av Jesus Kristus. Och helt plötsligt då så upptäcker man att man lever i en värld där Gud finns. Och då skildrar man allt det som ligger bakom i oerhört mörka färger. Och så skildrar man då sitt nya liv, vilket ju är helt riktigt, i ljusa färger. Man ser liksom hela mänskligheten indelad i två grupper. De som har med Gud att göra, det är de som tror på Jesus och går i kyrkan. Och den andra gruppen, de har ingenting med Gud att göra. De har bara med eventuellt djävulen att göra. Det man gör då, utan att vara medveten om vad man gör, det är att man kapar bort
den första trosartikeln i vår trosbekännelse. Den som lyder: jag tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Man kapar bort den och koncentrerar sig bara på den andra trosartikeln, den om Jesus Kristus, och den tredje trosartikeln, den om den helige ande. Och man får inte med en sån grundsyn balans i det kristna livet. Och därför är det väldigt viktigt att vi talar om den första trosartikeln och Gud som en treenig Gud, för att hjälpa oss till en balanserad och riktig, fullt biblisk syn på denna värld och det vi håller på med. Och det här är speciellt viktigt dels för nykristna utan någon religiös bakgrund. Många av dem tänker ju för övrigt i, ja, somliga har varit inne i TM, man har varit inne i olika österländska mystikgrupperingar, och man har med sig omedvetet ett rätt hinduiskt tänkande exempelvis. Och det måste så att säga ersättas med ett gediget bibliskt tänkande. Det som det har tagit århundraden så att säga att inplanta i svenskens medvetande, det håller på att vandra ut ur medelsvenssons medvetande och ersättas med allehanda andra ideologier. För det andra så är det väldigt viktigt för oss som har en pietistisk bakgrund, vilket ju EFS har, för även pietismen tappade bort väldigt lätt den första trosartikeln och tappar i förlängningen bort exempelvis synen på arbetet som en gudomlig kallelse, och förlägger så att säga allt gudomligt och kristligt till det som sker i bönhuset och kyrkan. Och utanför bönhuset och kyrkan och den kristna verksamheten sker ingenting kristligt, utan där har man ju bara jobbet liksom, och det är, ja, det är bara jobbet, och det måste man ha för skams skull för att överleva, men sen ska man göra det kristliga. Så att det finns idag för oss i vår tradition stor anledning att ta Bibelns uppenbarelse av Gud som den treenige, som skaparen, som frälsaren och som livgivaren, på ett nytt och fördjupat allvar, och undersöka hur vi har förbundit det med vår egen tro och vår egen uppfattning av tillvaron. Det får vara en liten samtalsintroduktion till vårt bibelstudium. Och nu ska jag försöka säga någonting om den bibliska grunden för vår tro på att Gud är treenig. Och vi ska då börja med att slå upp femte Mosebok 6. Och nu kommer jag att under en halvtimme hålla mig rätt väl till bibeltexter, som ni får slå upp rätt mycket. I femte Mosebok 6 så har vi Gamla testamentets trosbekännelse. Den som alltfort är judendomens trosbekännelse. Femte Mosebok 6:4. Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. Och du ska älska Herren din Gud av allt ditt hjärta och av all din själ och av all din kraft. Det heter på hebreiska Shema, hör. Och detta kallas därför för judendomens trosbekännelse, judendomens Shema. Hör Israel, Herren vår Gud, Herren är en. Och detta sägs
i en direkt polemik med de andra folkens religioner som har flera gudar. Så det här är ett budskap som riktas i polemik mot de omkringliggande folkens religioner. Nästa trosbekännelse i femte Mosebok har vi i kapitel 26. Det kallar man för det arameiska credot. Credo betyder ju jag tror på latin. Och det här är det unga Israels trosbekännelse, femte Mosebok 26, vers 5. Och du ska betyga och säga inför Herrens din Guds ansikte: min fader var en hemlös arame, alltså Abraham, som drog ner till Egypten och bodde där som främling med en ringa hop. Och där blev av honom ett stort och mäktigt och talrikt folk. Det är alltså då via Jakob och Josef. Och sedan behandlade egyptierna oss illa och förtryckte oss och la hårt arbete på oss. Då ropade vi till Herren våra fäders Gud, och Herren hörde vår röst och såg vårt lidande och vår vedermöda och vårt betryck. Och Herren förde oss ut ur Egypten med stark hand och uträckt arm, med stora och fruktansvärda gärningar, med tecken och under. Och han lät oss komma hit och gav oss detta land, ett land som flyter av mjölk och honung. Det är den andra trosbekännelsen i Gamla testamentet, som allt fort är en trosbekännelse i synagogan i judendomen idag. Och de här två bekännelserna säger att Gud är en. Och de säger att Gud är en förlossare som har räddat och fört Israels barn upp ur Egypten. Så tar vi ett tredje bibelställe, Jesaja 45. Och Jesaja 45 är det tredje bibelstället, från vers 12 till och med vers 18. Men vi ska inte läsa allt, men ni kan skriva upp det, ni som för anteckningar. Jesaja 45, 12 till 18. Det är Herren som säger så här: det är jag som har gjort jorden och skapat människorna därpå. Det är mina händer som har utspänt himlen, och hela dess härskara har jag bådat upp. Det är och jag som har låtit denne, alltså Kores, den persiska kungen, uppstå i rättfärdighet. Och alla hans vägar ska jag göra jämna. Han ska bygga upp min stad, släppa mina fångar lösa, och det icke för betalning eller för gåvor, säger Herren Sebaot. Här uppenbarar sig Gud både som den som har skapat jorden och som den som nu befriar Israels folk från Babylon och låter dem återvända till Israels land. Och av de här tre bibelställena kan vi nu säga tre saker. Den Gud som Israels folk känner i gamla förbundet är en Gud som har uppenbarat sig som skapare av himmel och jord. Och det är ju ett fantastiskt anspråk när man tänker på att det här sägs nu in i en situation då Israels folk är fångar i Babel. De är ett förtryckt folk. Man skulle ju då tycka att det är väldigt frimodigt att hävda att Gud, deras Gud, i motsats till babylonernas olika gudar, är den som har skapat himmel och jord. Och han har den makten att han dels förde Israels barn upp ur Egypten, och han ska nu göra en ny frälsnings- och räddningsgärning. Han ska föra Israels barn tillbaka till Israel, vilket ju skedde 539 eller 537 efter Kristus, före Kristus. Men den Gud som Israels folk alltså har mött är en Gud. Han är skaparen. Han är förlossaren. Det är den religiösa erfarenhet och den uppenbarelse som Israels barn har fått. Och det här spelar en väldigt stor roll även för oss idag. Därför att det är de här bibelställena, hela Gamla testamentets uppenbarelse av Gud, som ligger till grund
för första artikeln i den apostoliska trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Det påståendet grundar sig på Gamla testamentets uppenbarelse, som vi som kristna så att säga har tagit över från synagogans folk. Och precis som synagogans folk uppfattar vi Gamla testamentet som Guds uppenbarelse till sitt folk i alla tider. Man kan säga att Gamla testamentet talar om Gud ovanför oss. Jag kommer att använda mig av tre prepositioner för att förenkla trosbekännelsen. Första trosartikeln talar om Gud, Fadern, ovanför oss. Och det som vi skulle behöva få klart för oss nu är att Gud är allas Gud. Att vi människor, oavsett vad vi tror, har med Gud att göra. Om vi är kristna eller vi är ateister, om vi är hinduer eller vi är buddhister, om vi är marxister eller vi är något annat poister. Alla människor, helt oavsett sitt hjärtas inställning till Gud, har med Gud att göra innan de någonsin har stött på budskapet i den här boken. Gud är allas Gud. Det är Gamla testamentets budskap. För Gud har med skaparens rätt till alla människor. Det finns inte en enda människa som rör sig och är till utan att vi rör oss och är till i Gud. Apostlagärningarna 17. Det är vad Paulus säger på Areopagen. Och den bästa bilden man kan få är ju bilden av tvillingar i moderns sköte, i livmodern. Och man kan tänka sig att de för en dialog och säger, hör du, säger A till B, var är mamma någonstans? Kan du se mamma? Och de kikar runt, nej, kan inte se mamma. Men vi kan se varann. Ja, säger B till A, jag ser dig. Ja, A säger till B, jag ser också dig. Ja, vi finns. Ja, vi finns, säger de då. Bill och Bull så att säga. Men finns mamma? Nej, mamma finns ju inte. Kan du se henne? Nej, jag ser ingen mamma. Så det är ateistens sätt att resonera. Men hela tiden så är han ju i Guds hand. Han rör sig och lever i den värld Gud har skapat. Han är omgiven av Guds liv. Han är omgiven av, så att säga, ett syre som utgår ur Guds skaparhand. Livet utgår från Gud som är livets källa. Det är judekristen biblisk tro. Och det en ateist gör som förnekar Gud är ju egentligen att han liknar ett barn som vägrar att sätta sig och äta frukost, middag och kvällsmat med familjen när den samlas till gudstjänst, men istället går och knycker mat ur kylskåpet när familjen har gått och lagt sig för att överhuvudtaget överleva. Så fungerar, så att säga, den människa som icke medger Guds existens och medger att Gud är den i vilken vi rör oss och är till. Vi har alltid med Gud att göra. Och ett ord som bestyrker detta, Saltaren 139, en psalm som beskriver Gud som den allvetande och allestädes närvarande. Och jag läser från sjunde versen i Saltaren 139. Vart ska jag gå för din ande och vart ska jag fly för ditt ansikte? Får jag upp till himlen så är du där, och bäddar jag åt mig i dödsriket, se så är du också där.
tog jag morgonrådnadens vingar och gjorde mig en boning ytterst i havet, så skulle också där din hand leda mig och din högra hand fatta mig. Och om jag sade mörker må betäcka mig och ljuset bliva natt omkring mig, så skulle själva mörkret icke vara mörkt för dig. Natten skulle lysa som dagen, ja, mörkret skulle vara som ljuset. Ty du har skapat mina njurar, du sammanvävde mig i min moders liv. Jag tackar dig för att jag är danad så övermåttan underbart. Ja, underbara är dina verk, min själ vet det väl. Benen i min kropp var inte förborgade för dig när jag bereddes i det fördolda, när jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag ännu knappast var formad. Alla mina dagar blev uppskrivna i din bok. Det var bestämda förrän något av dem hade kommit. Gud är överallt. Gud är allestädes närvarande. Med Gud har jag att göra vare sig jag tror på honom eller inte, vare sig jag vill eller inte. Precis som jag är beroende av syret i det här rummet för att leva, är varje människa beroende av Gud för att kunna existera. Det är det första vi ska säga. Det andra vi ska säga är att Gud ger alla människor en viss kunskap om sig. Även det bortsett från den här boken. Gud ger alla människor en kunskap om sig. Romarbrevet 1:19-20. Vad man kan känna om Gud är nämligen uppenbart bland dem. Gud har ju uppenbarat det för dem, till hans osynliga väsen, hans eviga makt och gudoms härlighet har ända från världens skapelse varit synliga. I det att det kunde förstås genom hans verk så är det utan ursäkt. Och så kommer det tragiska. Ty fastän de hade lärt känna Gud, prisade och tackade de honom icke som Gud, utan förföll och till fåfängliga tankar, så blev deras oförståndiga hjärtan förmörkade. Det vill säga, på något sätt som Paulus inte anger i Romarbrevet 1 och 2 sägs det att Gud har uppenbarat någonting om sig för alla människor. Så ingen människa kan säga att jag inte har fått så att säga veta det jag behövde veta om Gud. Men det man fick veta, det förvred man och förvrängde och förträngde och förtryckte omedelbart. Men han har fått någon form av grundläggande kunskap om Gud. Och detta gäller också i etiskt avseende. Romarbrevet 2 säger, 2:14, ty då hedningarna, alltså icke-judar kallas i Bibeln för hedningar, ty då hedningarna som inte har lag av naturen gör vad lagen innehåller, så är dessa utan att hava lag sig själva en lag, då det ju sålunda visar att lagens verk är skrivna deras hjärtan. Lag här betyder alltså Mose lag eller de 10 budorden. Och hedningarna har inte fått Mose lag. Den har uppenbarats för judarna bara. Och sen har vi fått den i gamla testamentet. Men det 10 Guds bud krävde, det har alla människor fått reda på av Gud. Biskop Gerts brukar ta en historia om 3 missionärer som kom till Eldslandet. Den första missionären kom och sa, det finns en Gud. Och de sa, varför har du kommit från Europa och säga det till oss, det visste vi förut. Nästa missionär kom och sa, det finns en Gud och han har gett oss 10 Guds bud. Och så räknade han upp 10 Guds bud. Och eldsländarna sa, varför kommer du från Europa och säger det till oss. Vi vet att det finns en Gud och vi vet att vi ska göra som de där buden säger. Det finns ju de flesta religioner om ni tittar efter noga. Och så kom den tredje missionären och han sa, ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son på det att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ska ha evigt liv. Och då sa eldsländarna, ja se det har vi inte hört förut, det var intressant. Det är evangeliet. Och det är inte bekant innan någon kommer och predikar det utifrån Bibeln. Alltså, den första trosartikeln säger att alla människor har med Gud att göra, att Gud har lärt alla människor någonting om sig, och för det andra, han har sagt någonting om hur vi ska leva. Det gäller alla människor. Sen förvrider och förvränger man detta, men man har fått en viss form av kunskap. Och Gud uppehåller
alla människors liv. Och det är ju förklaringen till att det finns något gott utanför den kristna församlingen. Ett tag var den stora frågan, hur ska man förklara det onda i världen? Sista decennierna har väl en ännu större frågan varit, hur ska man förklara det goda utanför den kristna församlingen? Hur kommer det sig att det finns så väldigt mycket bra människor som inte är kristna, som inte är personligt kristna? Hur kommer det sig att det finns så väldigt hederliga och rejäla och dugliga och moraliskt upplysta och människor fyllda av ett rättfärdighetspatos som inte är kristna? Ja, svaret är utifrån en biblisk helhetssyn. Gud är allas Gud. Gud uppehåller alla människor. Gud har skapat mig och alla varelser, som Luther säger, givit mig och så vidare. Och han håller det vid makt. Det gör Gud vare sig du tror på Jesus eller inte. Så ger Gud det här åt alla människor. Och när Gud då inte hittar någon kristen regent som kan ge mat åt miljarderna i Kina, så tar han Mao. Och vi kan tycka att han har väldigt dålig smak och väljer ut en ateistisk marxist, som dessutom då har tillåtit en viss förföljelse av den kristna kyrkan. Men lika fullt, denne Mao åstadkom det att ett land som nästan aldrig hade haft mat tillräckligt till sitt folk i hela världshistorien, eller i alla fall under sista århundradena, fick fram mat åt 1 miljard människor, sjukvård åt 1 miljard människor, avskaffade analfabetism för 1 miljard människor. Hur ska man förklara det? Ja, man kan ju inte säga att det är djävulen som har gjort detta i Kina genom Mao. Då ställer man ju allt på huvudet. För inte är djävulen intresserad av att människor ska få mat och att människor ska få sjukvård och att människor ska få lära sig läsa. Allt sånt utgår ju från Gud. Ja, men Mao var ju ateist, han förföljde ju de kristna. Ska jag förklara det då? Jo, det är mycket enkelt att förklara utifrån den heliga skrift. Gud har skapat dig och Mao och alla människor. Och han har gett dig förstånd och alla sinnen. Och han håller det vid makt. Och när det då finns en hedning som så att säga låter detta liv som utgår från Gud få en relativt god social och rättfärdig utformning, som blir till glädje för andra människor. Sen gjorde han mycket ont, en annan sak. Men utifrån en syn på Gud som den treenige guden, så kan vi få en förklaring till varför det finns så mycket gott utanför den kristna kyrkan, som människor gör som inte alls tror på Jesus Kristus och inte alls har den helige ande. Därför att det är Gud som skapar och uppehåller. Och det är Gud som har gett alla människor ett uppdrag att förvalta denna värld och kroppen och allt det vi har fått. Slå upp första Mosebok 1. Där Gud säger så här i första Mosebok 1:28. Ja, han säger i 26 versen: låt oss göra människor till vår avbild, till att vara oss lika. Och så 28 versen: Gud välsignar dem och säger: var fruktsamma och föröka er och uppfyll jorden och lägg den under er, råd över fiskarna i havet, över fåglarna under himmelen och över alla djur som rör sig på jorden. Här får de första människorna ett uppdrag att föröka sig, att råda över skapelsen, och i andra kapitlets 15 vers att bruka och bevara Edens lustgård. Det uppdraget är ett uppdrag att förvalta denna värld. Och därför varje hederligt yrke är någonting som jag utför på gudomligt uppdrag. Det är alltså inte bara predikanten och prästen och missionären som har en kallelse från Gud. Alla människor som har ett hederligt, anständigt yrke har en kallelse från Gud. Och Luther säger att pigan som sopar golvet och prisar Herren är en lika helig person med lika helig kallelse som prästen som predikar och delar ut nattvarden i kyrkan.
Just därför att Gud har skapat oss och gett oss detta uppdrag att bruka och bevara denna jord och förvalta den och lägga den under oss på ett ansvarigt sätt. Och det gör att alla har en kallelse ifrån Gud. Och ni förstår att när Luther förde fram det här mycket starkt på 1500-talet, så tror jag att det var lika mycket det här påståendet som att vi blev rättfärdiga av nåd utan gärningar genom tro på Kristus, som förlöste människor på Luthers tid. Ni förstår att de fromma på Luthers tid, som det fanns väldigt många, de hade alltid dåligt samvete om de var fruar eller om de hade jordiska jobb, vanliga jobb. Därför att då kunde de ju aldrig komma med i A-laget, det fromma A-laget som utgjordes av prästerna, munkarna och nunnorna. Hur än de bar sig åt var de andra klassens kristna, därför att de var gifta och inte levde i fullkomlig kyskhet, och därför att de hade ett världsligt jobb och inte kunde satsa på bön och fromma övningar i kyrkan. Så hur så att säga, en syndernas förlåtelse gick in i dessa människors samveten, hade de lika fullt dåligt samvete, för de hade så att säga förspilt chansen att bli Gud riktigt välbehagligt, och de gifte sig. Det gällde kvinnorna då. Ta heliga Birgitta, vår mest berömda medeltidskvinna, som exempel. Och nu kommer Luther och säger att du som är gift, detta är en välbehaglig, gudomlig kallelse att föda barn och uppfostra barn och vara husfru. Och du är precis lika helig och lika välbehaglig i Guds ögon när du utför det som din syster som hade lyckan att få bli nunna när hon var 12 år och skickas till ett kloster. Det hade så att säga lika mycket dynamit i sig som hans förkunnelse om att vi förklaras rättfärdiga av nåd för Kristus skull. För alltså, nu fick man ju vardagslivet lagt under Guds ljus. Det var en gudebehaglig gärning att jobba, vilket man aldrig hade klart för sig dessförinnan. Och det här behöver så att säga vi få upplysning om i varje ny tid, så att det kristna livet så att säga är ett liv som täcker dygnets 24 timmar, och då det inte finns någon minut då vi inte lever i Guds ljus och i Guds ansiktes välbehagliga ljus. Och det är därför som vi behöver få in den första trosartikeln. För det går så många fromma män och kvinnor i våra kyrkor och samfund idag som har dåligt samvete för att de så att säga måste ha ett jobb, så att de inte kan få ägna sig åt Herren på heltid. Och det vill den heliga ande verkligen befria dig ifrån, den obehaglighetskänslan. För ditt jobb är en gudomlig kallelse, säger Bibeln, då du utför en tjänst åt din medmänniska och gör det Gud har tänkt att du skulle göra, hur tråkigt och rutinmässigt det jobbet än kan vara. Och med den har alla människor att göra. Ingen kommer ur den handen. En ateistisk läkare som gör ett bra jobb, han är Guds hand att bota och hjälpa sjuka människor. Den som tillverkar kläder, det är Guds hand att tillverka kläder, för han vill ju inte att vi ska frysa ihjäl. Den som bygger hus, det är Gud som så att säga har händer att bygga hus så vi får bo i och inte frysa ihjäl, och så vidare. Det är hela tiden Guds hand som verkar i dig, i ditt arbete, vare sig du är kristen eller icke kristen. Det spelar ingen roll. Men Gud har en hand till. Han har också en högra hand. Och då kommer vi in på den andra trosartikeln. Gud har inte bara uppenbarat sig som skapare. Gud har också uppenbarat sig som frälsare. Och ni förstår, när lärjungarna mötte Jesus, så uppfattade de väl honom först
som en dynamisk väckelse- och botpredikant. Och som en lärare, en rabbi. Som vandrade omkring med lärjungar som andra rabbiner gjorde. Men när de lyssnade på Jesus ordentligt så märkte de ju att han gjorde anspråk på att vara något mer än väckelsepredikant och profet och rabbi. De märkte ju att han gjorde anspråk att ha ett budskap från Gud. Och det hade många gjort anspråk på före honom, så det var inte så märkvärdigt. Men sen gjorde han anspråk på att vara Guds son. Och det kunde de väl också tolka så där att han gjorde anspråk på att vara en speciell profet. Men sen så skärper han sina uttryck så att han gör anspråk på att vara Davids herre. Och då slog det ju slint för lärjungarna och för fariseerna och alla som hörde på. Att han kallade sig för Guds son, all right, det kunde man kanske tänka sig att det gick för sig utan att det betydde så speciellt mycket. Men att man säger att man är Guds son och står över David, kung David, för det säger Jesus i Matteus 22 och 43. Där ställer han sig över kung David. Och då blir de ju väldigt förbryllade. Det förutsätter att han har funnits innan han föddes exempelvis. Och det som finns innan det så att säga föds, ja, det är visheten, det är Guds kraft och sådana saker kunde judarna på Jesu tid tänka sig att det fanns i himlen och sen på något sätt uppenbarade sig här på jorden. Men att en som kallade sig för Guds son, som hade levt på något sätt hos Gud i en tillvaro före detta och nu hade kommit in och blivit människa, det var någonting fullständigt nytt. Och sen gör Jesus för det tredje anspråk på att dela Guds natur. Att jag och fadern är ett. Matteus 11:27. Jag och fadern är ett. Ett i väsen, ett i personlighet, ett i vilja. Och det är klart, då reagerar den samtida teologiska expertisen. Det här är hädelse. Och Jesus avrättas på grund av majestätsbrott enligt den judiska lagen. Men det Jesus säger är att han är av samma natur som Gud. Och det är därför som ängeln i uppenbarelsen till Josef säger i Matteus 1 att han som ska födas ska heta Immanuel, Gud med oss. Alltså, förut hade man mött Gud som skaparen, Gud ovanför oss. Nu möter vi Gud med oss i Jesus Kristus. Och nu ställs ju lärjungarna i en väldigt besvärlig situation, förstår ni. Försök och sätt er in i deras sits. De är judar. De har sin barnsben lärt sig: hör Israel, Herren vår Gud är en. Detta är Israels bekännelse mot alla andra religioner. Monoteismen, som är termen för att tro på en Gud, är på frammarsch. Den håller på att bli populär. Ingen tror längre på de där amsagorna som grekiska mytologin berättar om. Alla bildade i Grekland garvade rått åt Iliaden och Odysseen och det Homeros berättar om. Och Zeus, han är ju inte bättre än någon annan horkar i stort sett. Och gudinnorna är lika dåliga som de fina kvinnorna i Korint och Aten. Ingen trodde på det där längre. Och därför så kom de judiska missionärerna. De vann terräng genom sin predikan att Gud är en. Det var så att säga en längtan i medelhavsvärlden efter att få tro på en riktig religion och inte de där amsagorna som man trodde på förut. Och därför har de judiska missionärerna stor framgång, därför att man märker att det finns en moralisk kraft i den här religionen som inte de andra religionerna har. Och Jesu lärjungar och Jesus tror på Gud är en. Men nu står lärjungarna i den sitsen. Hur ska de förklara Jesu person?
Å ena sidan ber han till Gud. Så han och Gud, Fadern, är två skilda, eller hur? Och samtidigt säger han att Gud är en. Hur ska man då förklara det? Det var så att säga deras dilemma. Och det minskar inte när de lyssnar på vad Jesus säger i Johannes 14. Därför att där komplicerar Jesus det för dem ännu mer. Där säger Jesus i Johannes 14 och 16 i sitt avskedstal: jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som för alltid ska vara hos er. Och i 26 versen: men hjälparen, den helige ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt er. Och 15:26: dock när hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Och så fortsätter han i kapitel 16, vers 7 till och med vers 14 och säger samma sak. Här talar Jesus alltså om en tredje person som ska komma och representera Jesus när Jesus har gått bort och lämnat lärjungarna. Och Jesus använder de pronomen som säger att det är en han. Det är alltså inte ett det är inte en opersonlig kraft, utan det är en han, en den, en person som ska komma. Och lärjungarna gör då pingstdagens enorma upplevelse av att den helige ande utgjuts över dem. Det som Apostlagärningarna 2 berättar om. Och de ser denna helige ande manifestera sig i de troendes liv på högst konkreta sätt. När de kommer till tro och när de blir döpta. Och då står alltså den unga kristna kyrkan där med följande dilemma. Å ena sidan, man delar helt och hållet den judiska synagogans tro att Herren vår Gud är en. Man är monoteister. Men samtidigt har man mött denne Gud i Gamla testamentet som skapare och förlossare. Man har mött denne Gud i Jesus, som man känner högst konkret och personligen. Och man har mött denne Gud i den helige ande, som man har fått som gåva och som bor i oss. Och därför har man så att säga mött Gud i oss. Man har mött Gud ovanför oss. Man har mött Gud med oss. Man har mött Gud i oss. Och vad gör man då av detta? Vad gör man då av detta? Man ser redan i Nya testamentet att man utformar en tredelad bekännelse till Gud. De mest kända exemplen är ju från andra Korintherbrevet 13. Den så kallade apostoliska välsignelsen: Herrens Jesu Kristi nåd och Guds kärlek och den helige andes delaktighet vare med er alla. Så avslutar Paulus det brevet. Och där ger han alltså uttryck åt att hans tro är en tro på Herren Jesus som har kommit med nåden. Hans tro är en tro på Gud som är kärlekens Gud. Och hans tro är en tro på den helige ande som han har fått del i. Och det utgör så att säga en oerhört omistlig del i hans tro. Och samma tredelning möter vi i den så kallade missions- och dopbefallningen i Matteus 28. Gå ut i hela världen och gör alla folk till mina lärjungar. Och så döp dem i Faderns, Sonens och den helige andes namn. Alltså redan i den tidiga kyrkan så har man en tredelad bekännelse.
Och när man sen möter angrepp från den judiska synagogan och man möter angrepp från andra religioner, så måste man försöka att uttrycka att man tror på en Gud, men man tror på en Gud som har uppenbarat sig som fader, som son och som helig ande. Och som är tre personer, så att fadern och sonen kan samtala med varann som ett ja till ett du. Man kunde inte acceptera en föreställning att Gud var som en aktör på en scen. Och så kom han ut med en mask, och så sprang han in bakom scenen och bytte mask och kom ut med en annan mask, och så sprang han in och bytte och kom ut med en tredje mask. Det är ungefär så man försöker förklara det här i konfirmandböcker. Och på den nivån så kanske man inte kommer längre. Men det är lika fullt en avvisad villfarelse i urkyrkan eller i fornkyrkan. Därför att det problematiska är ju att när Gud är på scenen som son, så talar ju sonen till fadern bakom ridån, eller hur? Och sonen på scenen talar om den helige ande som han som ska komma. Och när den kristna kyrkans skarpsinnigaste personer så småningom på 300-talet försökte uttrycka det här, så uttryckte man sig så här, som kanske inte blir så mycket klokare på, men det ligger en enorm skärpa bakom det och en vilja att tillvarata det bibliska materialet. Ett gudomligt vara som består i tre personer, där varje person har den gudomliga naturens fullhet. Och vi ska inte lägga ut det vidare. Sen sa man också att när Gud framträder utåt mot oss, så är det Gud som fader, son och helig ande som skapar, förlöser och ger andligt liv. Alltså, det är hela gudomen som gör allting. Även om vi säger att det är fadern som skapar, sonen som frälsar och den helige ande som ger liv, så är hela treenigheten med vid alla tre tillfällena. Utåt mot oss, mot världen. Men inåt mot sig själv så går det så att säga att skilja vad fadern är och vad sonen är och vad anden är. Men då rör vi oss mycket påtagligt in på det gudomliga mysteriets domäner och kan inte säga så mycket. Men man brukar säga att faderns kännetecken är att vara fader och vara upphov till allt. Sonens kännetecken är att vara son och att uppenbara. Och andens kännetecken är att utgå av fadern och sonen och att skapa nytt liv. Men det är alltså våra kyrkofäders försök att uttrycka det som egentligen inte går att uttrycka. Men det som alla kristna i alla samfund med mycket, mycket få undantag är eniga om är att uppenbarelsen av Gud som tre personer i en, det tillhör den bibliska uppenbarelsen. Och det måste vi göra rättvisa åt på något sätt, om vi ska vara trogna den bibliska uppenbarelsen. Och det gör att vi då måste avgränsa oss mot den judiska tron. Vi måste avgränsa oss mot den muslimska tron. För både judendom och islam attackerar ju kristendomen för triteism, för att vi tror på tre gudar. Och det har de kristna lärofäderna alltid avvisat i alla tider. Vi tror på en gud precis som ni judar. Vi tror på en gud precis som ni muslimer. Men vi tror på en gud som har uppenbarat sig som fader i Gamla testamentet, som son i Nya testamentet och som helig ande i Nya testamentet och i kyrkohistorien. Och om det råder ingen oenighet mellan kristna samfund. Det är ytterst få kristna grupper som ifrågasätter det här.
Jag kan ju nämna för er bara som ett kuriosa att Björn Dahlin i Här har du ditt liv, ni kommer ihåg honom kanske från det tv-programmet, han har tyvärr glidit in i en villfarelse som man kallar för unitarism, där man förnekar treenigheten. Och det finns en annan utformning som pingströrelsen har avvisat överallt i världen, men som dyker upp lite här och där och kallas för Jesus Only Movement, som säger att man bara ska döpas i Jesu namn, icke i den treenige Gudens namn. Det är mig veteligt de enda, så att säga, riktningar som någonsin kommer in i svenskt luftrum som förnekar treenighetsläran. Men det är ju alltså ytterst små marginella. Men alla kristna samfund i det här landet är helt eniga på den här punkten. Från katolska ortodoxa kyrkorna till höger, till pingströrelsen och Maranata till vänster i Sverige. Så där finns det ingen oenighet. Nu är det här ett mysterium. Och jag började med att be genom att tala om att Gud är ett mysterium som det är spännande att upptäcka. Gud är ju livet självt. Gud är ju tillvarons grund. Gud är ju hjärtat i hela tillvaron. Det kan inte finnas något mer fascinerande att lära känna än Gud. Och det kan inte finnas någon som är härligare att upptäcka än Gud. Det kan inte finnas någon som är mer fascinerande än Gud. Det kan inte finnas någonting mer spännande än att lära känna Gud. Jag minns när mina småflickor hörde att jag skulle undervisa Carola på SSGs bibelskola i Stockholm. De tyckte det var fantastiskt att pappa skulle liksom få lära känna Carola. Jag kan förstå deras förtjusning, för det är en förtjusande flicka att lära känna. Men alltså, och man kan komma på bjudningar och träffa biskopar och träffa ledande kyrkomän, och visst är det fascinerande att lära känna fantastiska gudsmän och gudskvinnor ute i världen. Men kära någon, vad är allt detta mot att lära känna Gud? Det är ju det fantastiskaste av allt. Det är ju det underbaraste av allt. Det är det mest utmanande av allting. Och det är ju det som vi får vara i färd med att göra. Och det är ett enormt privilegium. Och då blir man sannoliken mycket snart medveten om att man mycket lite vet. Och ju mer man lär känna honom, det går precis som med stora vetenskapsmän. De säger att ju mer vi lär känna, ju mindre vet vi. För desto mera upptäcker vi att vi inte vet. Och det finns ju inget som är så tråkigt som det man kan. Det är tråkigt. Men Gud kan vi aldrig. Utan Gud, liksom, det är ständigt nya rymder att upptäcka hos honom. Låt oss be och tacka. Himmelske far, du treenige Gud, du helige och rättfärdige Gud, du barmhärtige Gud, du fader, son och helig ande. Vi tillber och prisar dig, och vi böjer oss inför dig, och vi ber att du ska fortsätta att ge oss en kunskapens ande till insikt och vishet och kunskap om dig. Amen.